och välkomna till panelsamtalet Hur kan jämlikhetsdata användas för att motverka rasism och diskriminering inom arbetslivet? Jag som kommer leda samtalet heter Marie Cham och jag är ombudsman på Akademikerförbundet SSR och också en del av förbundets arbetsgrupp för lika villkor. Det här panelsamtalet presenteras till er av ett samarbete, ett tvärfackligt samarbete mellan fackförbunden Akademikerförbundet SSR, Akavia, Kommunal och DIK. Och det här gör vi för att vi vill vara fackförbund för alla oavsett hudfärg. Framförallt så gör vi det för att uppmärksamma er alla på FNs internationella dag för avskaffande av rasdiskriminering som infaller idag den 21 mars. 1966 ratificerade Sverige som land FNs konvention om avskaffande av all form av rasdiskriminering. Detta gjorde också att Sverige åtog sig att motverka och förebygga diskriminering kopplat till hudfärg. Sedan dess har vi haft en färgblind förståelse och perspektiv kring hur ett antirasistiskt arbete och antidiskriminerande arbete ska se ut. Det här har lett till att vi också idag saknar verktyg för att just motarbeta, förebygga, följa upp det arbetet. Och det som är viktigt med att kunna ha verktyg i ett sådant arbete är ju framförallt att man ska etablera ett systematiskt arbetssätt när det kommer till rasism och diskriminering inom arbetslivet för att alla ska kunna tillgodogöra sig sina lika rättigheter och möjligheter på arbetsmarknaden. Vi har också sett att just när man inte har ett etablerat systematiskt arbetssätt så leder det också till att vi har skillnader. Vi har parallella arbetsliv. En för vita och en för icke-vita. Länsstyrelsen i Stockholm släppte rapporten Antisvart rasism och diskriminering 2018. Det var en rapport som var i sitt eget slag. En av de första som konkret visade på skillnader mellan icke-vita och vita svenskar. Framförallt så kunde man ju också utläsa i rapporten att skillnaderna mellan de grupper som avvek mest från normen kopplat till hudfärg, alltså svarta svenskar, där var den disponibla inkomsten, skillnaden där var mellan 25-30% i jämförelse med övriga befolkningen. Så att det finns skillnader på vår arbetsmarknad, det är någonting som redan är konstaterat. För motsvarande siffra när det kommer till könsdiskriminering är 9%. Icke-vita har framförallt lägre löner. Vi har också mer otrygga anställningar och sämre arbetsmiljö. Det sållas bort i rekryteringsprocesser och är arbetslösa i högre grad och sällan har en chefstjänst. Arbetsmiljöverket visade i sin rapport 2023 att andelen som säger sig att det utsätts för kränkande särbehandling är dubbelt så stor bland utrikesfödda än hos inrikesfödda. Och just det här med utrikesfödd, det är också någonting som ska signalera hudfärg. Man vill fånga hudfärg med den kategorin. Att fånga strukturell diskriminering på grund av hudfärg är svårt. Det är subtilt. Och det upprätthåller sig självt. Och utan ett aktivt systematiskt arbete i enlighet med diskrimineringslagens aktiva åtgärder så går vi på magkänslan. Vi förlitar oss på en magkänsla. Men det vi vet i diskrimineringssammanhang är att magkänsla inte hjälper någon. Jämlikhetsdata är ett samlingsnamn för ett verktyg för att just fånga upp
och få till sig en bredare kunskapsunderlag kring hur rasism och diskriminering faktiskt ser ut inom arbetslivet och våra organisationer, men också i samhället i stort. Man behöver också ha på plats ett verktyg för att kunna motverka, förebygga. Och det vi vet är att jämlikhetsdata inte är någonting nytt, utan jämlikhetsdata är ju något som det arbetat med sedan 90-talet. Det är grundbulten i jämställdhetsarbetet. Och också det som vi kan säga är svaret på Sveriges framgångar när det kommer till att just minska ojämlikheten eller ojämställdheten inom just jämställdheten. Många menar på att just det här är det sätt som vi behöver gå tillväga när det kommer till hudfärg som diskrimineringsgrund. För det kan också förutsätta att vi får in en mer inkluderande organisation kopplat till hudfärg. Framförallt förutsättningarna för att arbeta med verktyget jämlikhetsdata ligger i att man har ett tydligt mål med varför man vill samla in den här datan. Det ska vara självidentifiering, det ska vara anonymitet och det ska vara på aggregerad nivå. Alltså att man tittar på grupper för att inte härleda någon typ av data till enskilda personer. 2023 vände sig fackförbundet Akavia till sina medlemmar för att undersöka hur de upplever diskriminering. Och det resulterade i deras rapport Diskriminering bland akademiker, omedveten och osynlig. Rapporten visade framförallt att var femte medlem med utländsk bakgrund upplevde sig utsatt för diskriminering. Och bland medlemmarna från Mellanöstern, norra respektive södra Afrika är det var tredje som känner sig diskriminerad. Det som är intressant i den här studien är ju framförallt att man också tog fasta på att de som hade känt sig utsatta för diskriminering av någon form berättade inte om händelsen på grund av rädsla för repressalier eller för att man inte tror att det kommer leda till någon skillnad. Men de som faktiskt tog modet till sig att just berätta om vad de har varit med om svarade var fjärde att arbetsgivaren inte agerade. Det finns alltså ett mörkertal där jämlikhetsdata kan vara ett viktigt verktyg för att få en bredare kunskapsunderlag kring förekomsten av diskriminering, enligt Akavia. Något som också var väldigt intressant i deras rapport är ju framförallt att de kom fram till att personalvetarna i större utsträckning hade en vit svensk bakgrund, 91%. Och det här var mycket högre än i de övriga professionerna. När det kommer till begreppet gatekeepers, där många brukar få ändå uppfattningen av att rasism- och diskrimineringsfrågor ska förpassas till rekryterare eller till HR, så är det ju så att är man själv inte träffad av diskrimineringen så har man också svårt att bedöma vad som är kränkande särbehandling, trakasserier kopplat till diskriminering. Och därför också väldigt viktigt att vi har en självrannsakning för att inte exkludera människor. Ett annat förbund som också tog fasta på det här ämnet är ju framförallt Kommunal. Kommunal vände sig också till sina medlemmar och där de också slog fast att risken att utsättas för trakasserier, mobbning eller osynliggörande är så högt som 18% högre bland respondenter som var icke-vita. Något som vi inte sett tidigare i rapporter är framförallt att i Kommunals rapport så kunde man se att afrosvenskar, svarta svenskar, löpte 300% risk att hamna i otrygga anställningar, visstidsanställningar. Men framförallt
att det här också är något som går i arv. Alltså, även fast du är född, uppvuxen i Sverige, har språket med dig, så riskerar du som afrosvensk att hamna i otrygga anställningar. Jag rekommenderar er alla att ta del av de här rapporterna, att titta närmare på frågan. För vi är alla här idag just för att vi vet att hudfärg har en relevans i samhället i stort, men också inom vårt arbetsliv. Och just hur kan jämlikhetsdata som verktyg användas? Hur används den i forskning, på arbetsplatser? Och också, vilka möjligheter och utmaningar finns det? Jag vill hälsa välkomna till våra panelister, våra gäster idag. Seher Yilmaz, jämlikhetsspecialist på Samhall AB. Välkommen fram. Vi har också med oss Samuel Engblom från DO, diskrimineringsombudsmannen. Välkommen fram. Så. Vi har Sayaka Ossanami Törngren som är docent från Malmö universitet. Välkommen fram. Och vi har också Johanna Almdalin, utredningsansvarig på DIK, Fackförbundet för kultur, kommunikation och kreativ sektor. Välkommen fram. Så. Jag tänker att jag vänder mig till dig, Sayaka. Du är forskare och du har forskat med att använda dig av jämlikhetsdata. Hur har jämlikhetsdata gett sig uttryck och vad har ni sett i er forskning när det kommer till jämlikhetsdata? Jag forskar mycket om rasism, diskriminering och identitetsfrågor. Och jag brukar ställa frågor. I min forskning särskiljer jag identitet och identifikation. Det tycker jag är en väldigt viktig fråga när det gäller jämlikhetsdata. Så jag ställer frågor som vilken grupp man tillhör, även om man kanske själv inte identifierar sig som. Och det är också viktigt att förstå hur du upplever att andra ser på dig. För att det inte alltid matchar. Till exempel när jag har gjort forskning om blandade identiteter, alltså någon som har svensk bakgrund och något annat bakgrund. Då kan det vara att vissa kan passera som svensk. Folk kanske ser dem som vita och svenska, men identifierar sig som något annat och också upplever olika diskriminering på grund av att man identifierar sig som ett eller något annat. Om vi fortsätter lite på det spåret, så är det ju i jämlikhetsdatasammanhang så lyfts det oftast upp att just man reproducerar rasism när man kategoriserar människor. Har ni sett något sådant? Alltså, har människor gett uttryck för det i era forskningar eller har ni stött på det? Jag har själv inte stött på det. Och jag vet också om att det finns jättestor rädsla kring att samla in data. Men det jag kan säga är att idag i Sverige så finns det ju ingen forskning som tyder ju på att den rädslan finns. I min datainsamling har jag aldrig sett något större bortfall, till exempel att folk undviker svara på den frågan. Däremot tycker jag det är jätteviktigt att man alltid har svarsalternativ som inte vill gärna inte svara. Det är ju samma sak om man ställer frågor kring sexualitet eller könsidentifikation. Man ska alltid ha val. Mm. Och det tycker jag är viktigt. Tack. Hej Sär. Hej. Du är jämlikhetsspecialist på Samhall AB. Men du började din resa med jämlikhetsdata redan på SVT. Och det vi vill ändå ta fasta på här, det är arbetsgivarperspektivet. Hur har det sett ut? Men när jag började på SVT så
Mätte man liksom graden av inkludering på arbetsplatsen genom en väldigt klassisk fråga? Man ställde frågan om så här, hur känner du dig delaktig i din arbetsgrupp? Och då visade det sig att 84% gjorde det. Och det ger alla vi som jobbar inom HR och tittar på medarbetarundersökningsresultat, det ger en grön stapel. Och när man får en grön stapel så ser man till att jobba med det som ger röda staplar, eller orange eller gula staplar, helt naturligt. Och när jag klev in så sa jag så här, ja, men det är ju toppen, men vilka är de där 16%? Alltså vad är det som förenar, eller finns det någonting? Jag behöver inte liksom säga att det behöver göra det, men finns det någonting som förenar och hur tar vi reda på det? Och då började vi använda oss av en rad bakgrundsvariabler. Vi gjorde liksom specialmätningar till att börja med, där vi började med att pilota där det fanns en acceptans och en vilja, för att också visa att medarbetarna inte har några problem med att svara på den här typen av frågor, så länge det är frivilligt, anonymt, man förstår varför, alla de där delarna. Så då började vi helt enkelt jobba med det, och då utgick jag från det jag hade sett i medarbetarundersökningen vad gäller en annan alldeles klassisk fråga, så här, har du upplevt någon slags diskriminering de senaste 12 månaderna? Och så tog jag de diskrimineringsgrunder som var framförallt framträdande. Det handlade om kön, ålder och etnicitet enligt diskrimineringsgrunderna. Och så lade vi till klassaspekterna, som att det fångade vi upp var en viktig aspekt på SVT. Och så ställde vi den typen av bakgrundsfrågor, och så ställde vi ett antal attitydfrågor i de här piloterna, och fick då fram ett resultat som sa någonting mer än 84% grön stapel. Och därifrån kunde vi börja jobba. Har ni stött på några utmaningar i det arbetet? Men också framför allt det vi vill helst veta, som är vad var de positiva effekterna? Nej, men det är klart att det finns utmaningar, för det handlar om att vi är i Sverige i form av att vi saknar ett språk för den här typen av frågor. Begreppen är liksom få, och rädslan är rätt stor. Och jag skulle säga att det jag framför allt stötte på var ju en välvillig oro å någon annans vägnar. Alltså att möta ledningsgrupper som i sig kanske är mer homogena än arbetsskaran i stort. Och där man säger så här, vi tror inte att de vill svara på den här typen av frågor. Och de brett, liksom, personer som kan på något sätt utsättas för exkludering eller minoritetsstress eller vad det nu må handla om. Och att jag liksom fick jobba mig igenom det där, både genom att vara smart och ha fokusgruppat frågorna i förväg med liksom välvalda personer från medarbetarskaran, och vara så här, alla är helt fine och till och med lyckliga över att vi äntligen ska titta på det här. Men också genom att säga så här, det är bara en pilot. Går det jättedåligt så kan vi säga så här, det här var så här pilot, nu stryker vi den. Alltså man kan också hitta ett sätt för dem att liksom på något sätt värja sig från den där oron. Men jag skulle säga så här, den här välvilliga oron om att så här, någon kommer att bli kränkt för att jag frågar om den har blivit kränkt, den var nog det största hindret faktiskt. Men den går att komma runt. Men det krävs ju så här Q&A, frågestunder, 1000 kommunikationsinsatser, PowerPoint som varenda chef kan hålla med man. Ni fattar, så här praktiskt arbete liksom. Men det går att komma runt. Och det visar ju sig sen att det var värdefullt det man fick ut. Och jag skulle säga det som var effekterna framför allt var dels det där mörkertalet du pratade om, att man insåg att så här finns ett mörkertal vi aldrig har fått fatt i förut. Så nu kan vi ha mer välgrundade diskussioner. Alltså vi kan fatta smartare beslut som organisation och arbetsgivare som vi inte har kunnat fatta tidigare. Så det var för arbetsgivaren, och för den enskilda medarbetaren skulle jag säga att den stora effekten var att man slapp känna sig ensam. För är man bara en i varje rum så kan man också bli osynliggjord och liksom sagt så här, det där är din enskilda åsikt eller känsla, upplevelse, det var nog inte så. Men när det plötsligt finns data så är det så här, men även om jag är en i ett rum så sitter det en till i det rummet och i det rummet och i det rummet, och vi är tillsammans. Det är inte mig det är fel på. Den tycker jag var det viktigaste. Absolut, det finns vägar framåt. Vi har med oss Samuel Engblom från Diskrimineringsombudsmannen. Vi tänker lite utifrån arbetsgivarperspektivet. För de arbetsgivare som vill göra rätt och vill ha ett systematiskt arbete, inkluderingsarbete kopplat till just
ja, med rättigheter och antidiskriminering. Vad gör DO? Kan man vända sig till DO? Man kan väl säga att vi jobbar på några olika plan. Dels kan man säga att om man tittar på det väldigt övergripande så har ju vi ett eget arbete med jämlikhetsdata på en mer aggregerad nivå. Och vi kom förra året med vår första årliga rapport som beskriver förekomsten av diskriminering i Sverige och som bygger på liksom väldigt många olika källor. Den bygger på liksom den statistiska undersökningar som finns, egna och andras. Den bygger på forskning, den bygger på vår dialog med civilsamhället, den bygger på våra anmälningar. Och den är ju klart, då kan vi genom att beskriva förekomsten av diskriminering tror jag dels är det viktigt för hur uppfattningen om förekomsten av diskriminering i samhället, men också viktigt för vårt arbete. Därför då kan vi se till exempel att ser vi att det förekommer diskriminering enligt en viss grund, ett visst samhällsområde där vi har få anmälningar, ja, då behöver vi göra mer aktiviteter i vårt främjande riktat kanske mot den diskrimineringsgrunden och det samhällsområdet. Så liksom, så har ju vi, så det handlar ju både om vårt stora uppdrag men också om hur vi styr vår verksamhet. Sen är rådgivning till arbetsgivare, så kan man säga så här, det är ju så här att vi kan inte ge stöd till enskilda arbetsgivare eftersom vi är också en tillsynsmyndighet. Då skulle vi kunna hamna i en situation där vi skulle öva tillsyn över någonting som vi har sagt att man ska göra. Så det kan vi inte göra. Den typen av så här, rådgivning som vi har, den är ju, den handlar ju om arbetet med aktiva åtgärder. Det är i sig en ramlagstiftning som just bygger på att man på olika arbetsplatser ska kunna hitta det som är viktigast där, det som fungerar på den arbetsplatsen. Det vi har ett antal elguider som riktar sig till arbetsgivare både vid aktiva åtgärder och vad gäller lönekartläggning. Och vi får ju också in en del frågor till våran upplysningstjänst. Och där har vi också sett att det finns ett intresse för jämlikhetsdata, som att man vill kunna använda det i sitt arbete. Så det kan man säga att det är som så vi arbetar med både som jämlikhetsdata och med arbetsgivare. Absolut. Precis som du säger, ni är ju en tillsynsmyndighet när det kommer till diskrimineringsfrågor. Och det vi vet är ju att många arbetsgivare har eller saknar just verktyg för att arbeta med hudfärg. Det har varit en svårighet. Självklart kanske ni inte kan ge råd till enskilda. Men vad gör ni mer i den här frågan? Då tänker jag att har ni samverkansgrupper eller sådär, så att man kan ändå få fram någonting pedagogiskt som kan vägleda arbetsgivare som vill göra rätt. Aktiva åtgärder är ju en liknande sak. Men fortfarande så ser vi att det görs för lite när det kommer kopplat till just hudfärg. Man kan ju säga så att vi har ju ett arbete, generellt främjande arbete som riktar sig då till arbetsmarknadens parter, både fack och arbetsgivare. Där är ju givet, och det, säga, det som den, de uppgifterna vi har om förekomsten av diskriminering är ju liksom en av de sakerna som diskuteras där. Så det är ju det som vi kan göra liksom mot gruppen arbetsgivare. Och sen enskilda arbetsgivare, då är det här, dels finns det i vår upplysningstjänst och dels har vi de här delsakerna som ligger på vår hemsida för att hjälpa enskilda arbetsgivare i deras arbete med aktiva åtgärder. Sen har vi också tillsynsansvar för aktiva åtgärder. Men det är ju av att utöva tillsyn och aktiva åtgärder är någonting oerhört resurskrävande. Och det gör ju vi, där gör vi ju riktade insatser vid liksom olika tillfällen. Och sen har vi givetvis så att säga, våra anmälningar som ju är vår huvudinriktning på vår verksamhet, individens upprättelse. Och då handlar det om vilka anmälningar som kommer in. Och liksom, vi utreder dem utöver tillsyn, vi kan begära en diskrimineringsersättning. Vi kan också gå till domstol i slutändan. Ja, jag tänker att vi går över till Johanna. Du jobbar som utredningsansvarig på DIK och ni använder er av jämlikhetsdata i organisation och också gentemot medlemmar. Kan du berätta om det arbetet? Ja, men vi har använt det sedan 2020, så det är väl 4 år ungefär. Och det vi gör är att vi ställer frågor utifrån jämlikhetsdata i alla våra enkäter, alla medlemsenkäter. Och då är det utifrån alla 7 diskrimineringsgrunder. Och när det gäller etnicitet så har vi frågor både om var man själv och ens föräldrar är födda och också hur man identifierar sig kopplat till hudfärg eller ursprung. Och det är ju just för att vi ser att
bara fråga om födelseland ger inte hela bilden. Det är ju så man mäter ofta i den officiella statistiken, att man kollar på utländsk bakgrund och då är det antingen att man själv är född i ett annat land eller att man är född i Sverige men har två föräldrar som är födda i ett annat land. Så då fångas ju inte de som är födda i Sverige men har en utlandsfödd förälder upp, vilket är en ganska stor grupp, så att, som såklart också riskerar att utsättas för diskriminering. Så att vi vill försöka få in hela bilden. Och den här datan använder vi på flera olika sätt. Dels gör vi ju löpande liksom arbetsmiljöundersökningar och liknande, och då kan vi se, finns det grupper som är mer utsatta i sin arbetsmiljö på olika sätt? Har man mer otrygga anställningar? Hur ser det ut med chefstjänster? Hur ser det ut med förekomsten av diskriminering? Och då använder vi det sen i vårt påverkansarbete på olika sätt gentemot arbetsgivare och beslutsfattare. Men sen så använder vi det ju också för vårt mer interna arbete med att nå ut till fler medlemmar. För att vi kan ju också se då, hur ser vår medlemsgrupp ut? Ja, men vi ser att vissa grupper är underrepresenterade, och kollar man på vilka som engagerar sig lokalfackligt, som blir förtroendevalda, ja, men då sjunker det ännu mer, då blir det ännu mer homogen grupp. Så det är väldigt användbart för oss i liksom rekrytering, men också har vi börjat se över våra engagemangsformer för att de ska bli mer inkluderande. Kan vi göra det fackliga engagemanget tillgängligt för fler? För uppenbarligen gör vi någonting fel där. Det speglar inte hur medlemsgruppen ser ut. Så att vi använder det på flera olika sätt som ett väldigt effektivt verktyg. Vad skulle du säga att man behöver vara införstådd med eller förbereda för ett sådant arbete? Ja, men det första är ju såklart att det är ju jätteviktigt det som flera har sagt, att det är anonymt och att man ger sitt samtycke, att man ser över sina enkätverktyg, att man ser över sina GDPR-rutiner och alla de bitarna, men det kanske var det enklaste jobbet ändå. Sen så var det just där som Seher sa, att vi förberedde oss ju jättemycket med liksom Q&A och var beredda på ganska mycket, liksom, vad kommer det komma för reaktioner från medlemmarna och kommer de bli upprörda och så här. Men det hade vi kanske inte behövt, för det har varit väldigt, väldigt positiv respons. Det har varit liksom max en handfull liksom under alla de här åren som har uttryckt någon slags missnöje kring det, utan snarare väldigt mycket positiv respons. Vi har i våra enkäter, det är ju som sagt frivilligt att svara på de här frågorna, men det är ungefär 80% som väljer att svara på frågorna om jämlikhetsdata, så det, bara det är ju liksom, visar ju att folk är positivt inställda till att göra det. Och sen så, de synpunkter som vi har fått, då är det ofta så här, men varför har ni inte med den här frågan? Till exempel så hade vi inte med någon fråga om man tillhör en nationell minoritetsgrupp, det tänkte inte vi på. Men då var det någon medlem som bara, men det borde ni ju ha, och så la vi till det. Då tänkte vi inte på att man kan ju tillhöra flera nationella minoritetsgrupper. Så var det en annan medlem som hörde av sig om det. Så att det har snarare varit att medlemmarna har hjälpt till att utveckla metoden och se till att vi mäter rätt saker och fångar in alla aspekter av det. Och det känns ju också väldigt bra att vi tar fram den tillsammans med våra medlemmar så. Absolut, det är också så att just när det kommer till kunskap kring jämlikhetsdata så tar man ju också fasta vid att de grupper som ska ingå i jämlikhetsdata, att de också får involvera sig i arbetet, framförallt minoritetsgrupper, så att det blir rätt. Samuel? Jag har inte läst Akavias undersökning, men jag har läst Kommunals undersökning som kom för ett tag. Men jag tycker att de här är ganska är väldigt intressanta som instrument i det här fallet. Därför att i och med att det är en organisation som frågar sina medlemmar, så kommer vi bort från de här invändningarna, kanske att sen när staten ska kartlägga vissa faktorer så här, hos människor. Så det kommer vi bort från den. Dessutom så får vi data som ligger ganska nära arbetsplatserna. Då handlar det om en bransch, ett yrke, och jag vet att med den här stora medlemsundersökningen kan man ju bryta ännu mer. Så att vi kommer ner på en ganska operativ nivå utan att vi för den stunden är nere på individnivå. Och jag tänker där, och som fackliga organisationer har ju ni också de här nätverken för att föra ut det här på arbetsplatserna. Jag menar, jag tror att
organisationerna som anordnar det här seminariet motsvarar någonstans en sjättedel av arbetskraften i Sverige och har tiotusentals förtroendevalda som ju finns ute på arbetsplatserna. Och just den här typen att kunna, vi har då kunskap om den diskriminering som förekommer i vår bransch, då kan vi ta den med en diskussion på en arbetsgivare. Och visst, då kan arbetsgivaren möjligtvis säga att på den här arbetsplatsen så är det ju mycket bättre än vad den är i resten av branschen. Men jag tänker att den diskussionen kommer närmare och blir mer. Så jag tycker det är väldigt intressant. Jag tycker det är ett bra exempel på ni arbetar. Och ni har också fackliga organisationer tillsammans med arbetsgivare en hel del instrument. Ni har också, som kanske är lite svårare inte ett driftsperspektiv, jag tänker att det finns mycket partsgemensam data som ju just är utformad för att följa upp hur fungerar till exempel lönesättningen. Så jag tänker det här är, jag tycker det var, liksom, det var Kommunals undersökning var ju å ena sidan inte rolig läsning, därför att utslaget var så tydligt. Men samtidigt som jag säger att det här är någonting som är väldigt användbart. Absolut. Det är väldigt dyster läsning från Kommunal, men väldigt viktig för att just synliggöra hur det ser ut för deras medlemsgrupper. En av de punkter som också lyftes fram i den rapporten är ju framförallt att deras medlemmar som utsattes för rasism och diskriminering på arbetsplatsen inte enbart utsattes för av sina brukare eller arbetsgivare utan även anhöriga och tredje part som man kan kalla det. Men jag tänker också att även om arbetsgivare gör det här arbetet och så kommer ändå frågor upp. Och ett av de frågorna är ju framförallt, är det lagligt? Gör vi enligt lagen? Får man mäta på hudfärg? Jag tänker Samuel, vad säger ni där som alltså, myndighet? Nej, men man kan säga så här, det är ju, här kommer vi in i frågor som egentligen inte rör primärt vårt område, det vill säga diskrimineringslagstiftningen, utan som ju rör personlig integritet. Och det finns ju andra myndigheter som är ansvariga för. Men då finns ju finns ju fall som har prövats. Så då är det klart, då är det här att när man kommer ner på den här individnivån, säg att en enskild arbetsgivare ställer frågor av liksom typen, så då egentligen uppstår två frågor. Dels har vi den här frågan om, liksom, om den personliga integriteten mer liksom faktiskt. Det vill säga att går det här att bryta ner på en nivå där det går att se vem det är som har svarat. Och det vet jag, alla som har hållit på med medarbetarundersökning vet att den här enheten var för liten. De kan vi inte redovisa någonting om. Och det är klart att när vi går bort från till exempel, men kön är det stora kategorier. När vi går ner på små kategorier, då blir ju kan ju integritetskänsla bli ännu värre. Det vill säga, det blir svårare att gå ner utan att det går att identifiera folk. Så det är klart, det är någonting man måste ha med sig. Sen har vi den rättsliga frågan som handlar om personuppgiftslagstiftningen. Och där det finns då det här tillsynsavgörandet från gamla där man sa att en arbetsgivare kunde inte baserat på enbart samtycke. Behandla uppgifter om sexuell läggning och etnicitet. Ja. Och det, jag menar, det där är ju någonting som jag menar, jag vet ju, jag har ju själv en bakgrund i den liksom, många år i den fackliga rörelsen, och just det här att arbetsgivare ska inte kunna behandla personuppgifter baserat på samtycke, därför att det kan inte aldrig förekomma ett giltigt samtycke i den ojämna maktrelation som finns mellan arbetstagare och arbetsgivare. Och det är så som dataskydd, liksom, som då IMUs föregångare resonerade i det fallet. Och det är någonting som vi som myndighet också måste ha förhålla oss till. Jag menar, om vi får frågor om hur man kan göra med sånt där, så är det ju någonting som är. Vi har också förarbetena i den lagstiftningen som styr aktiva åtgärder som talar om att det här inte ska leda till att man samlar in fler personuppgifter. Men sen är det ju här, vi har ju andra verktyg. Jag säger de här, till exempel den här typen av undersökningar som man gör på branschnivå till exempel. Men det är, tänker jag, är ett tillräcklig grund för att man på en arbetsplats ska kunna ta en diskussion med en arbetsgivare om liksom, hur fungerar vår rekrytering, hur fungerar vår lönebildning, hur fungerar det med befordran. Så man kan inte skylla på, jag tror att man ska inte skylla på okunskap på det sättet. Nej. Och den rapporten som du tar upp är ju statistikens roll som också släpptes av DO. Så man kan ju gå in på deras hemsida och läsa mer om den. För senare rapporter, även den också, har ju kommit fram till att om man följer dataskyddsförordningen så är det ju fullt möjligt att just applicera jämlikhetsdata i sin organisation för att arbeta med det här.
Säkert, jag ville ge dig ordet. Du hade lite som du ville lyfta. Nej, men jag tänkte när jag lyssnade till er så tyckte jag att en viktig punkt är ju att jag hade ju en diskussion med stakeholders, olika stakeholders och representanter från olika minoritetsgrupper, marginaliserade grupper, för några veckor sedan i Malmö. Och där framkom ju väldigt stor missförstånd kring vad jämlikhetsdata är. Och en del av det var ju diskussionen kring vem är det som samlar in data, på vilken nivå, är det organisation, är det fackorganisation, är det företag, är det skola, är det nationen? Och beroende på vilken nivå det ligger så fanns det helt olika nivå av förtroende hur den datan ska användas. Så jag tycker att Sara och Johanna, era exempel visar ju på att när det finns tillit från början så funkar det ju jättemycket, jättebra. Och just det här också, rädslan för den andra är ju väldigt tydlig i vår forskning också, att det är ju oftast den här rädslan är ju inte bland de som har minoritetsbaken. Utan den här rädslan oftast uttrycks bland de som tillhör vad som kallas för normen och majoritetssamhälle. Och jag upplever också inom forskning att när jag ställer den frågan så är det ju den här, och tack att du frågar. För det är ju viktigt. Och Sverige har ju jättebra registerdatabas där man kan faktiskt kartlägga väldigt mycket av den här ojämlikheten som finns beroende på födelseland, föräldrarnas födelseländer, ålder, utbildningsnivå. Men det är ju något annat när man tänker i framtiden av Sverige. Speciellt med tanke på att kanske det inte blir något ökad invandring. Och nu pratar vi om mångfald som är i Sverige, så alla är svenska. När vi tittar på dem som är mellan 18 och 30 idag, 10% har mer än en etnisk eller racial bakgrund. Och då ska det finnas möjlighet för oss alla att kunna identifiera vad vi är. Det är samma för de som tillhör och tillskriver som svenska och vita också. Alltså, hur ofta har du fått frågan? Vilken bakgrund har du? Det är intressant att du lyfter, för jag tänker också framförallt på generation Z. Och generation Z, det är ju de som ska göra intåg i arbetsmarknaden, redan har tagit sina första staplande steg in i arbetslivet. Och det är ju 16-24-åringar. Och en till parameter i det är ju att de här människorna kan ju ha två icke-vita föräldrar som är födda i Sverige. Johanna, hur fångar man upp dem? Nej, men jag tror att då behöver man ju verkligen bredda begreppet och titta, alltså, så att man kan fånga in hela aspekten som vi var inne på tidigare. Men jag tror att, alltså, kanske lite tvärt emot vad du sa då, Samuel, att vi tycker ju det är väldigt användbart för oss att fråga våra medlemmar, och vi hoppas att fler fackförbund, eller vi jobbar för att fler fackförbund ska göra det också, för det är väldigt effektivt. Men vi tror ju att det behövs ett lite större helhetsgrepp också från statligt håll kring de här frågorna. Vi har kritiserats av EU-kommissionen och FN för att vi inte följer upp diskrimineringsarbetet och framförallt kopplat till rasism och hudfärg. Och då tror vi att det behövs någon form av nationell strategi kring det. Och vi skulle gärna se att både SCB och DO fick uppdrag att jobba mer strukturerat med de frågorna. Att SCB får samla in den typen av data, att DO följer utvecklingen och ger rekommendationer på åtgärder. Och att även större statliga arbetsgivare får i uppdrag att göra det. För att vi tror att det behövs lite mer styrning och struktur. Och det skulle också vara väldigt användbart för oss. För att problemet nu, när vi ser olika saker, resultat i vår statistik kopplat till icke-vita personer som är utsatta på många olika sätt, då kan ju vi aldrig jämföra det med någon officiell statistik. Vi kan ju aldrig veta hur står sig de här resultaten mot branschen i stort eller arbetsmarknaden i stort. Utan vi har våra resultat som ger en del av bilden, såklart. Men vi skulle vilja, som man kan göra med kön och ålder, att då kan vi alltid veta, okej,
bland våra medlemmar så finns det så här stora löneskillnader mellan kvinnor och män, och i samhället i stort så är de så här stora. Alltså det skulle behövas ett liksom större tag kring de frågorna. Så det är vårt liksom medskick också. Vi har en debattartikel idag tillsammans med Kommunal och Vårdförbundet där vi lyfter de här kraven också. Jag tänker att jag lämnar över ordet till Sär. Men jag vill haka på det där och behovet av att ha det jämförande. För även om vi gjorde en del grejer på SVT och liksom jag håller på att titta på hur vi gör det på Samhall, så blir ju när resultatet kommer så vill man, det är liksom en av de snabbaste frågorna man får, så här, är vi bättre eller sämre än någon annan? Och så får man ta diskussioner så här, det tycker jag är lite oväsentligt, utan är vi nöjda med resultatet utifrån där vi befinner oss? Men vi är ju ett sånt där mätande samhälle där vi vill vara bättre än alla andra, och så vill man kunna slå sig för bröstet eller skämmas och då inte prata om det. Så vi har ju verkligen det där behovet av att faktiskt kunna skapa jämförelse, också för att kunna byta erfarenheter med varandra. Hur gjorde ni som arbetsgivare? Och där skulle jag önska att DO, ni behöver inte ge enskild liksom rådgivning till den enskilda arbetsgivaren, men inom ramen exempelvis för aktiva åtgärder, ha en guide för, eller åtminstone skriv ut ordet jämlikhetsdata någonstans som en av många metoder. Hade bara det hade kunnat ge en skjuts i, för ni har ju exempel där så här, vi mätte talartid på kvinnor och män, alltså i aktiva åtgärderguiderna. Det här finns liksom inte ens omnämnt, vilket gör att man måste kämpa som den enskilda liksom personen på företaget eller organisationen som ska driva frågan. Så det hade ju varit åtminstone en hjälp. Så även om vi inte är där att ni tar, liksom, får uppdraget och skapar jämförelsen, ge oss åtminstone några av verktygen så att inte man behöver vara så här, det är något du har hittat på som du verkar tycka är kul för du är icke-vit. För risken är annars att man hamnar där, precis som kvinnor har hamnat där när de har drivit sina, våra frågor. Liksom. Så här, du är intresserad av det för att du är kvinna. Nej, men DO visar att det här är en väg framåt. Att det inte bara är att man talar i ensak för någonting. Säker, du ville ha ordet? Ja, för jag tyckte den ni lyfte var ju väldigt viktig, och det var någonting som kom upp i vårt samtal också, att det behöver någon typ av klar ansvarstagande om Sverige som ett land erkänner att det finns rasism och diskriminering, så måste det finnas någon typ av ansvarstagande. Och det kan vara i form av statistik på nationell nivå, det kan vara i formen av att, som du sa, liksom, att det är att ge någon typ av klar riktlinje och klarare uppföljning om aktiva åtgärder. Ja, så det tycker jag är väldigt viktigt. Och sen är jag som forskare då lite tveksam till vem är det som ska, om det ska ske någonting på nationellt nivå, vem är det som ska göra detta? Är det DO, är det SCB? För att det finns ju rädsla kring, till exempel ett av de vanligaste missförstånd om jämlikhetsdata är ju att det här kommer att vara registerdata. Om man ger makten till SCB så finns det, om data hamnar på samma myndighet, så finns det ju alltid den risken att det kan kopplas. Vi som forskare kan koppla olika registerdatabas till exempel. Så då, om SCB ska göra, så måste man ha en ordentlig diskussion kring regelverk och struktur. Och den typen av diskussionen, alltså konstruktiv diskussion om hur vi ska göra, saknas idag från mitt perspektiv. Medan organisationer, näringslivet speciellt nu, från till exempel EUs håll, det finns ju den här Corporate Social Responsibility Directive och Due Diligence. Alltså det finns ju jättemånga på organisationsnivå och konkreta diskussion. Men ansvarstagande från statens håll saknas fortfarande. Absolut. Det var faktiskt min nästa fråga till dig. Just kring det här hållbarhetsdirektivet, CSRD. Och hur arbetsgivare ska arbeta med det, hålla sig till det, speciellt när det kommer till Sverige. Så här, vad säger du? Ja, men jag välkomnar ju CSRD eftersom att den sätter mer ljus på de här frågorna än vad man kanske har tidigare gjort i sitt hållbarhetsarbete, där miljö har varit väldigt så här, det primära man tar sig an. Och det kräver ju att man tittar på
S1 Own Workforce, så här, att prata om bland annat arbetsförhållanden men också lika rättigheter och möjligheter för alla på arbetsplatsen. Och tycker man att de där grejerna är viktiga som arbetsgivare så kommer man behöva titta på hur man jobbar med det ur alla diskrimineringsgrunder. Då kan man inte göra som vi har gjort länge i Sverige, att vi väljer ut kön och ålder. Utan vi kommer behöva titta på det ur en rad olika aspekter. Och dessutom som aktören Samhall som ju jobbar med personer med funktionsnedsättning så ser jag det extra välkommet eftersom att det också väldigt tydligt står att man ska ange andelen personer med funktionsnedsättning om man finner det såklart väsentligt. Och jag hoppas på att man tycker att sin arbetsstyrka är väsentlig och viktig. Så det är klart att det här kommer ju bli en skjuts, men det gör också att en hel del arbetsgivare nog kommer vara lite så här, nu måste vi börja ställa frågor som vi aldrig har ställt förut. Och hur gör vi det? Och det är ju bra. Då kanske det börjar hända grejer och det börjar röra på sig. Absolut. Ja, många av er har ju också lyft det här med att just Sverige som stat har upprepade gånger fått kritik. Framförallt, man har ju åtagit sig att skriva under, alltså ratificera konventionen om all form av rasdiskriminering och så. Och den här kritiken, den har ju kommit ganska ofta. Och vi hör också, även vi som är civilsamhällsaktörer och sådär, att Sverige behöver agera mer. Och jag tänker att jag vänder mig till dig, Samuel. Ni har ju föregående år, alltså 2023, haft ett initiativ där ni har lyft jämlikhetsdata. Och haft en konferens kring jämlikhetsdata och hur man kan gå tillväga och sådär. Men också, vad är er ställning som myndighet och hur tänker ni att man ska arbeta med jämlikhetsdata? Jag kan säga först också det, jag menar, du nämner den här kritik som Sverige kan få från olika internationella organ. Den kritiken, delar av den, kan ibland ha sitt ursprung hos DO. Därför att vi i vår liksom, ställning som så här, oberoende myndighet, vi har ju en annan ställning än de flesta andra myndigheter, så lämnar vi underlag till internationella organ. En ganska stor del av liksom, vårt jobb vad gäller vårt internationella arbete. Så att en del av den kritiken som kommer till Sverige beror ju på liksom, uppgifter som vi har lämnat från myndigheten. Sen är det vårt jobb med jämlikhetsdata. Det var under Sveriges ordförandeskap så anordnade vi en stor konferens. Det var innan min tid på det. Men jag vet att du var med på den konferensen. Så mycket vet jag. Och jag tänker, det är ju, som jag pratade om tidigare, att vi har ju, jag tror att den här förmågan att beskriva förekomsten av diskriminering i svenska samhället, den är jätteviktig för oss. Och så att säga, dels därför att vi har ett liksom, det är ju en del av vårt uppdrag att liksom upplysa om sådana saker, men också därför att det visar ju liksom var ska vi sätta in vårat främjandearbete och det får också betydelse för vårt tillsynsarbete. Det får till och med betydelse, skulle jag säga, när man gör de rättsliga utredningarna. För att kunna göra en bra rättslig utredning med diskriminering så måste man förstå hur diskriminering fungerar. Det är ju någonting som är viktigt för oss, att våra jurister liksom har bakgrund, ibland en lång historisk bakgrund om olika diskrimineringsgrunder, hur man har sett på det, hur diskriminering fungerar i samhället. Så uppgifter om diskriminering, både liksom kvantitativa och en del mer kvalitativa, det är ju någonting som finns med i hela vårt arbete. Och sen har vi också sagt det som är nytt då, att vi ska arbeta med den här årliga rapporten. Att det varje år kommer komma en rapport som visar liksom, vad är tillståndet i Sverige vad gäller diskriminering. Och där vi också kommer kunna fördjupa oss i varje år i olika saker och i olika ämnen. Då. Så den rapporten hoppas jag kommer bli, det finns ju ett antal myndigheter som publicerar rapporter som liksom blir, direkt när de kommer så hugger alla dem. Jag vet, jag själv har varit Medlingsinstitutets rapport, nu kom den. Va? Och vi hoppas att den här ska få den, liksom den statusen, att det finns någonting dit man alltid ska kunna gå. Och så tittar vi på, vad kan vi göra av egna undersökningar för att fylla en del av dem liksom, där glapp eller vita fläckar som finns. Så den är ju någonting som vi hoppas kunna utveckla över tid. Som ett stöd till resten av samhället och som ett stöd till oss själva i vårt arbete. Absolut. Jag tänker också att mycket av den kritik som DO har fått på grund av just att man inte har samlat in data, det är ju kopplat till hudfärg och rasism framförallt. När vi säger diskriminering så är det ju inte specifikt att det är hudfärgsbaserad diskriminering, utan diskriminering har ju flera olika grunder och vi är bra på att ha en förståelse kring flera olika grunder.
När det kommer till hudfärgsbaserad diskriminering, där har vi också en förståelse av att vara färgblind. Vi vill inte benämna hudfärg, vi adresserar inte just frågan om hudfärg. Och därför så tänker jag, när era jurister processar eller när ni har olika rapporter som ni djupdyker i och sånt där, så finns en avsaknad av att just adressera hudfärgsbaserad diskriminering på ett adekvat sätt. Och det är därför också man efterfrågar jämlikhetsdata, för att vi har inte det underlaget i Sverige. Så FNs kritik och EUs kritik har ju mycket legat till grund för att man ser att just hudfärg saknas. Och där tänker jag, hur tänker ni kring det? Speciellt om man har en konferens om jämlikhetsdata, så är det ju framförallt det ämne, alltså hudfärgsbaserat, där man tänker att ja, men här har vi ett begränsat område som vi arbetar med. Hur kan vi då bli bättre? Och hur kan vi också upplysa om hur man ska göra i ett område där vi känner en obekvämhet att ta tag i? Jag kan tänka sig, men vi är ju ingen statistikmyndighet så som en del andra myndigheter har med statistikansvar. Men vi är ju ganska mycket hänvisade till annan statistik, den officiella statistik som finns på olika områden. Den är ju en del av det vi andras undersökningar, Arbetsmiljöverket, det finns undersökningar från SCB, det finns Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen är det som gör också stora, en del stora undersökningar som vi använder. Sen har vi men det är ju inte de enda datakällorna vi har, utan vi har ju också, vi har ju koll och ska ha koll på forskningen på området. Och där finns det ju, liksom, det finns ju forskning som visar på förekomsten av hudfärgsbaserad diskriminering i Sverige. Vi har liksom även andra rapporter som vi har nämnt här från fackförbund och andra. Så det är klart att det kommer in i vårt arbete. Sen när vi tittar på våra egna, vi analyserar ju också våra egna anmälningar till exempel. Och de sorterar vi först liksom på olika grunder och på olika samhällen. Och då hamnar det här under etnicitet som regel. Sen är det så att ibland, visst, går du in och läser enskilda, du kan ju göra en analys av ansökningarna. Och då kan man ju se att det ibland framgår att vad hudfärg det handlar om. Sen kan det vara så att det kanske handlar om hudfärg, men det framgår inte, för det är inte så det är formulerat i själva anmälan. Så det där är ju, det är klart att det går, jag menar, det är inte så att vi inte har en uppfattning om jag menar, vi kan, även om vi i våran statistikuttag inte kan säga att det är så här många anmälningar handlar om det här. För det kräver en annan typ av handpåläggning som dessutom måste ske på ett särskilt sätt för att det handlar om känsliga personuppgifter. Men jag tänker så att vi är ju dels är vi ju då liksom så här hänvisade till den statistik som finns, men den offentliga statistiken är inte det enda som finns, utan det finns forskning, det finns andra typer av undersökningar, och det finns också den dialog vi har med liksom civilsamhället. Så att vi får ju in det här från olika håll. Bara en liten kommentar på det som du har lyft fram, så tänker jag att just när det kommer till känsliga personuppgifter, så är det ju i just kategorin för synliga minoriteter, så är det ju någonting som man går med varje dag, för att hudfärgen sitter utanpå och människor agerar på hudfärg. Så att inte behöva visa sin hudfärg är ju svårt i vårt samhälle, och därför så tänker vi att där behöver man ju ha mer effektiva medel för att just också hjälpa till i den situationen. Så vi har drygt 7 minuter kvar, så tiden rinner iväg. Och jag undrar om vi har frågor från publiken eller från webben. Ja, vi kan börja med en högst upp där. En fråga här. Finns det inte en risk på små arbetsplatser att man kan identifiera individer med denna typ av data? Jo. Därför behöver man, när vi har jobbat med det och hur jag tänker framåt, så jobbar vi alltid med tredje part. Alltså ett helt vanligt undersökningsföretag som jobbar bland annat med medarbetarundersökningar. De har ju system för att inte avslöja resultat när det blir för få och små grupper. Så ja, risken finns, men den går också att komma runt om man bara håller sig till den typen av liksom, krav kring integritet. Är det någon här som vill ställa en fråga? Det finns en fråga till annars här. Okay. Hur träffsäker är datan om på födelseland när det gäller diskriminering på grund av hudfärg?
Inte helt träffsäker skulle vi säga. Alltså det ger ju en del av bilden, vart man är född och vart ens föräldrar är födda. Men eftersom när man mäter utländsk bakgrund i den officiella statistiken så är ju det måttet lite trubbigt. Det är ju liksom antingen att du själv är född i ett annat land eller att båda dina föräldrar är det. Så att man missar ju uppenbarligen en väldigt stor grupp som är född i Sverige men har en utlandsfödd förälder. Eller att det går ännu längre bak. Liksom. Så att det är inte ett tillräckligt effektivt verktyg tycker vi. Jag har en fråga till, eller vill du gå vidare? Ja, varsågod. Jo, men i enkätundersökningar så skickar man ju ofta ut enkätlänken via e-post. Och även om man inte redovisar resultaten på individen så finns ju data någonstans och kan härleda sig in individ. Så då undrar man hur DIK har säkerställt att det inte det har gjorts. Ja, men i vårt enkätsystem i alla fall, i de flesta enkätsystem så finns det ju funktioner där man ställer in anonymiteten. Så att man skickar ut den och sen så säkerställs det att all data som kommer in är anonym. Så att ingen, inte ens jag som sitter och analyserar datan, kan ju se vem det är som har svarat på ett visst sätt. Sen så är det jätteviktigt även för oss, även om vi skickar ut till ganska stora grupper, att vi inte gör för mycket nedbrytningar av datan, utan att vi ser till att hålla oss till lite större grupper när vi gör våra analyser. Både för att det aldrig ska gå på något sätt att koppla till en arbetsplats eller så, men också för att det ska vara tillförlitliga resultat. Alltså det är ju grundläggande i all form av datainsamling och statistikarbete, att man gör nedbrytningarna på ett korrekt sätt så att det inte riskerar att kunna tolkas på fel sätt eller så. Sajaka, du ville ha ordet. Ja, men jag skulle bara säga att när det gäller forskning så är vi ju inte så duktiga. Alltså det är ju, jag kan ju bara säga att det finns ju väldigt få forskare som faktiskt centraliserar frågor om hudfärg och ras i forskning. Så där kan vi ju från akademins håll vara bättre. Och jag tittar också på akademiska institutioner. Gör vi en jämlikhetsdatakartläggning av våra studenter, hur fakulteten ser ut? Nej. Så att vi har ju också ansvar som utbildning och forskningsorganisation. Och sen tänkte jag en sak som i den undersökning av strukturell rasism och policy på nationell och lokal nivå som jag genomför nu. Det som kommer upp väldigt ofta är ju den här problematiken med intersektionella grunder av diskriminering. Och hur svårt det är att identifiera diskriminering på grund av etnicitet och hudfärg. För deltagarna uttrycker väldigt tydligt, till exempel antisemitism, så finns det ju konsensus kring vad som räknas som antisemitism. Men hur ofta händer det att en svart person, det händer, jag nekar inte, men hur... De diskriminering och rasism som svart eller asiatisk eller arabisk, mellanöstern, latinsk personer träffar, det är ju inte att vi får verbal attackerad, utan det är ju den vardagliga bemötande som är väldigt svårt att säga. Det är ju inte en ordet som vi kan visa eller så. Och där finns det ju jättestor önskemål och policyimplementeringsbehov att adressera intersektionella, för att det är ju inte på enbart hudfärg, det är inte enbart kön, det är inte enbart funktionshinder, och det är alltid någon som utsattas mest, och det ska man ju inte glömma. Absolut. Finns det liksom en, jag ska gå till mitt vetenskapliga Peter, men så det finns en juridisk liksom aspekt på det där också. Det är ju att diskriminering handlar ju om det så här skyldighet, den diskriminerande parten. Det är ju deras uppfattning om att du omfattas av en viss. Det är det som är det avgörande. Jag behöver inte omfattas av en diskrimineringsgrund, och jag kan ändå bli diskriminerad därför att det handlar om. Och det tänker jag, det här när vi pratar om det här, vad var det som gjorde det? Och det är ju någonting som ibland kan vara liksom lite diffust. Jag känner att jag har blivit behandlad på ett sätt som jag inte ska bli behandlad och som är uttryckt. Men liksom vilken grund? Och vi har ju en del, liksom, det finns ju anmälningar där det kan liksom vara flera olika grunder. Och det är så här, fördela bygger på liksom den diskriminerande partens liksom uppfattning. Så det är också viktigt att komma ihåg. Och det blir ju en när man ska koppla över mellan statistiken och juridiken, så kan det där ibland bli liksom, lite... Ja.
Jag skulle ändå säga att det är också i de sammanhangen som jämlikhetsdata blir ännu viktigare, för att jämlikhetsdata kan också fånga upp orsakssambanden och att man kan just följa upp det som sker och varför det sker och också hur man kan åtgärda. Och det jämlikhetsdata handlar ju också om att arbeta på ett sätt som är oavsett hudfärg, inte bara den som är icke-vit, men vi har ju också alla olika roller, skyldighetsbärare och rättighetsbärare. Och det är där i det förhållandet som jämlikhetsdata kan verka på olika sätt. Varsågod, vi har en fråga från publiken. Is it okay if I ask this question in English? Yes. So you've talked about discrimination and racism and different types of racism. And my question is, if it's implicit kind of racism, which is not very obvious, and the people of color or people from different minorities would know from their experience that this is something off, which doesn't happen with others, how do you bring that up in statistics? Because microaggressions, if you report them, they will appear in the statistics. And such kind of behaviors are kind of present in the society in different ways. And like my friend has said, in the academia as well, the ivory towers. So if they are in the most educated of groups, like even in employment sector in academia, then how do you suppose that we tackle them in the society as a whole group, not just for the training of the leaders only? Thank you. Jag tänker att den frågan, nu svarar jag på svenska, jag hoppas att det går bra. Det här är varför jag tror att arbetsgivare, nu talar jag liksom utifrån det perspektivet, behöver jobba med frågor som handlar om diskriminering på flera olika sätt. För risken jag ser är att arbetsgivare tittar på sin statistik och säger så här, vi har inte haft några anmälningar, inga ärenden, därmed är problemet, liksom, det finns inget problem. Det är därför det blir så otroligt viktigt att göra som... Men jag har jobbat tidigare och kommer att jobba framåt är att både liksom ställa de här bakgrundsdatavariablerna men koppla dem till attitydfrågor för att se det som handlar om känslan av tillhörighet, unikhet, att få vara sig själv på jobbet. Alla de där grejerna som inte man kan anmäla på. För det blir liksom någonting som är kollegialt eller någonting som sker på vägen till jobbet som jag tar med mig, som det händer något i mötet, som jag, någon säger, alltså alla de där bitarna. Det är därför det är så otroligt viktigt att liksom när jag kliver in på mitt jobb att jag är så här, nej, men jag är inte ansvarig för diskrimineringsfrågorna. Jag jobbar med inkludering och jämlikhetsfrågor. Och vi behöver vara fler som jobbar ur olika aspekter. Men jag kommer inte titta på ärendena. För det är någonting annat. Det kommer arbetsgivarenheten på HR att ta hand om. Det är något annat. Så vi behöver ha arbetsgivare som förstår detta. Men det kräver rätt liksom, så här, framåttänkande. Och ett tillägg till det är ju framförallt när vi har homogena organisationer. Att vi slår oss på bröstet och säger vi har inte problem med rasism. Det finns inga icke-vita här, så allting är lugnt. Så. Klockan är slagen. Så det måste bli den sista kommentaren så. Jag tackar allihopa och uppmanar våran publik ute där att just intressera sig för jämlikhetsdata. Vi hoppas på att det väcker en nyfikenhet och också ett intresse för verktyget kring jämlikhetsdata. Tack till våra gäster, en varm applåd.